Hejsan och välkomna. Jag heter Johan Westman, vd för Öresundsinstitutet och har fått äran att sammanfatta veckan. Och då tänkte jag, hur sammanfattar man Almedalsveckan så här långt? För jag tror att den Almedalsvecka du upplever tror jag ser helt annorlunda ut på den Almedalsvecka du upplever. Och det är lite häftiga. Jag tror vi pratar om närmare 4 000 seminarier. Vi pratar i fjol var det tror jag 35 000 dagliga besökare. Så alla har olika världar. Så därför har jag lite gäster med mig här. Och ni möter också på många ställen så är det massa PowerPoint och massa bilder. Jag tänkte vara lite gammaldags så vi kör analogt här idag så vi ska lite skyltar istället. Och här har ni Almedalsveckan i ett nötskal. Sverige, samhällsintresse, turister, boendekostnad och citron. Vems vecka tror ni detta är? Jag vet. Det är Jerrys vecka. Ska vi ljud in här? Ja, precis. Du heter Jerry Kristiansson och du är marknadschef på Boklok. Stämmer. Alltså det handlar om att bygga kloka hus för att alla, men det handlar om industriellt byggande och pressa kostnader så att vanligt folk har råd att bo. Jättebra beskrivet. Ja. Precis så där. Men nog med reklam. Nu handlar det om att det har varit bostadsdebatt. Det är bostadsbrist märker vi alla av. Man vill bygga billigt och ni pratar industriellt byggande. Och då måste jag fråga, vad tusan har citroner med det att göra? Ja, det är väl, du sa ju att vi skulle gärna ha någon form av personlig reflektion på vad vi kommer att minnas. Ja, det är ju din vecka det handlar om. Ja, och Carl Bildt kom in häromdagen i vår paviljong, vårt hus där borta som vi har. Och han gick runt, det var ingen annan där. Och jag har varit med några gånger, jag är 51 år gammal, jag är inte helt grön och jag har träffat dignitärer och sådär. Men av någon anledning blev jag lite nervös när han är sådär märkligt kraftfull och tyst. Och jag frågade, kan jag berätta någonting mer? Och sa han, nej. Och sa jag, men vet inte, man ska twittra med honom. Ja, kanske så. Jag sa, kan jag ge dig någonting annat? Ja, sa han, du kan ge mig ett äpple. Och sen precis på väg ut så blev jag ännu mer så här. Så jag tog en citron och sa, vill du ha en citron? Så. Och det där kommer jag nog att tänka länge på. Vad tänkte jag där? Ja. Tog han emot det? Nej, han bara gick. Så vi vet, Carl Bildt vill inte ha citroner, vet vi. I alla fall är en lärdom från Almedalen här. Han kanske tänkte, vad menar de med det? Ja. Men ska vi vara lite ordentliga, börja längst upp? Ja, detta är ju politikerveckan. Ja. Mer än någonting annat. Och våra politiker älskar nog Sverige mer än någonsin. Åtminstone här i Almedalen i år. Hur märks det tycker du? Löfven pratar ju så mycket Sverige så att Ebba Busch Thor knappt kunde prata mer Sverige. Och så går med Jimmy Åkesson som ju pratar Sverige hela tiden och alltid har gjort. Så väldigt mycket Sverige, Sverige, Sverige. Och lite tävlan i vem som tycker om Sverige allra mest. Blev det på ett bra sätt tycker du? Eller vad är lärdomen av? Jag tänkte säga, det beror väl på vad man har för politisk riktning kanske. Men man kan höra klokheten mitt i alltihopa också. Ja, alltså det känns ju lite tillrättalagt. Men då kommer vi in här. Samhällsintresse och turister. Du sa ju själv hur många människor det är som besöker. Och hur många evenemang det är. Och en av grejerna som slår mig när man kommer här år efter år. Det är att en grupp av människor som det blir fler utav naturligtvis eftersom det blir fler utav alla men också andelen blir större. Det är människor som inte verkar tillhöra något förbund som inte är politiker, som inte är opinionsbildare, som inte är företagare eller någonting utan bara är här som egna personer för att de tycker det är så jädra intressant att ta del av utbudet av ny kunskap, debatt, socialt intresse. Människor som är här som turister. Men det är ju demokrati. Ja. Absolut. Det är häftigt. Jättehäftigt är det. Och sen kom vi in på boendekostnader. Då börjar vi närma oss lite yrket. Känner. Ni hade byggt en liten paviljong nere i hamnen, tror jag. Jajamän. Tredje året vi har paviljongen där. Ja. Och det är roligt när folk kommer in och berättar att vi kommer ju alltid till er. Sådär, som om vi har funnits här hur länge som helst. Men det som är också väldigt roligt för oss det är ju att bostadsfrågan, boendekostnaderna i synnerhet, är vår stora fråga. Mm. Och den tjatar vi om och har tjatat om i 20 år. Vi fyller 20 i höst. Om du ska recensera den politiska debatten, det har du hört nu om boendekostnader, byggregler och lite svårigheterna samsas över blockgränserna. Alla andra vill också bygga billigt och tycker det är viktigt. Ja. Och det industriella byggandet som metod för det håller på att accepteras fullt ut. Och det är vi väldigt glada för. Men går man från ord till handling, tycker du märker ni av någonting? Ja,
Faktiskt. Okay. Jag tycker det märks en skillnad. Och det märks en skillnad i attityd. Så att, kan du ge lite mer nyanser? Hur känner man den skillnaden? Ja, det är ju... För gå tillbaka en 5-6 år när man kom i diskussion med kommuner, kommunrepresentanter, politiker eller tjänstemän, så var det ofta sådär att men det där är nog inte riktigt bra. Är det inte papplådor? Mm. Och det där ni bygger, håller det verkligen i mer än 100 år om det skulle börja? Så där. Ja. Ganska, och är det där fint nog till vår kommun? Mm. Och nu när bostadsbristen är skriande så är det verkligen, när kommer ni till oss? Vad kan vi göra för att hjälpa er till att komma igång hos oss? Så att det är roligt att det är en väldigt mycket mer positiv attityd. Så då kan vi sammanfatta din vecka med att du har lärt att Carl Bildt gillar inte citroner, men att du gläder åt att politiker faktiskt börjar lite mer fokusera på att bostadsbyggande är viktigt och att är öppna för nya lösningar. Precis, men han gillar äpplen. Han gillar äpplen däremot. Det var ju något, vi ska sluta något positivt. Golden Delicious. Ja. Då ska du, tack så mycket. Så kan tack du ner. Och så ska vi hämta nästa gäst här. Men innan gästen får gå upp så ska vi titta på vad det står först på den. Och nu hoppas jag att jag har rätt skylt här, men det tror jag. Vad kan detta vara för någon Jeppe som ska upp nu, tror ni? Miljötillväxt. Är inte det lite ledande, va? Kan det vara Märta Stenevi? Ja. Välkommen upp. Du som har två hattar den här halvårsveckan faktiskt. Nej, jag har bytt nu. Du har bytt, men ja. Du har lite, du kan inte lämna regionen helt. Nej, inte helt. Nej. Lite region kvar, men ja. Mycket Malmö. Och sen så är det då nytt, säger man byggkommunalråd, säger man det. Alltså. Kommunalråd med ansvar för stadsbyggnad och service, om man ska vara petig. Ja, men det så säger ju ingen. Nej. Men du har varit två veckor där. Som jag har varit byggkommunalråd. Ja, precis. Så du kunde fortfarande nyttja, hörde jag häromdagen att du sa som pass på en fråga. Du sa att du behövde 3 veckor på den, inte 2 faktiskt svara. Ja, jag sa det till Stefan att ge mig en vecka till. En vecka till ska jag svara på det. Så nästa vecka så hugger ni henne så svarar hon på frågan också. Jag har redan glömt vad den var, men vi tar reda på det. Vi kollar på filmen. Ja, men miljötillväxt. Ja. Det är ju faktiskt er dag idag dessutom. Så det är det dessutom, så passar vi på att prata miljötillväxt. Ja. Men vad är innehållet och hur, alltså om du bara tittar utanför ditt eget parti. Absolut. Hur har det liksom varit debatt, tycker du om det? Jo, men det är min första spaning då, får man kalla det. Den första spaningen är att det har varit en oerhört intressant debatt på många olika ställen i Almedalen i år, just kring mitt favoritord just nu, målsynergierna, mellan det som faktiskt är att hitta en hållbar utveckling för både miljö och klimat. Och låta det gå hand i hand med en industriutveckling och en lönsamhet inom näringslivet. Så det har varit en sån tydlig tema som har kommit igen vid många tillfällen. Jag har pratat mycket om det, men många andra har också pratat mycket om att det här är någonstans vår konkurrenskraft framåt. Om vi ska vara konkurrenskraftiga på en global marknad så är det faktiskt vår miljö- och klimatarbete som vi ska använda som driver i detta. För där ligger vi väldigt långt fram och har stora möjligheter. Men jag hörde också att du sa att du ville inte titta på att göra det omöjligt att se vad är möjligheterna med det tänket. Ja, därför att vi har ju haft och det finns ju naturligtvis krafter och partier som gärna vill måla ut en konflikt mellan miljöhållbarhet å ena sidan och ett näringsliv och en industri och tillväxt och lönsamhet i bolagen å andra sidan. Det vi ser och det jag har uppfattat i alla de diskussioner jag har haft med både byggindustri, livsmedelsindustri och andra industriföretag den här veckan, så är det ju att man ser näringslivet ser det inte så. Mm. Vissa delar av politiken gör det, men näringslivet har inte den bilden, utan här finns det tvärtom. Här finns en affärsmöjlighet som är oerhört viktig att ta fatt i. Och där behöver vi ju liksom gynna den utvecklingen istället för att försöka sätta någon slags konstruerad konflikt i. Och då pratar vi plötsligt om något cleantech-industri och andra fina ord. Absolut inte bara. Nej. Absolut inte bara. Vi pratar om boklok. Vi pratar om de traditionella tunga industrierna som ser en möjlighet i att ställa om sina verksamheter till ett mer hållbart och mer klimatvänligt sätt att jobba, därför att det är det som kommer efterfrågas de närmaste 30 åren på den globala marknaden. Så vill man ha den typen av teknik, därför att klimatförändringarna är här, de är väldigt väldigt konkreta, de är i en direkt kostnad i samhället och hos bolagen. Fråga försäkringsbolagen vad de tycker om klimatförändringarna till exempel. Så att det här finns det en affärsmöjlighet som vi ska se till att få. Så det är den nya exportfördelen som vi ska ha. Ja. Sen gör vi nyfiken, för nu har vi bytt miljötillväxt till tillväxtmiljö här. Ja. Vad är skillnaden?
Hur tänkte du då? Jo, det är spaning nummer två. Ja. Och det är att, när... Eller så är det bara att hon vakant för ord som hon skiftar lite. Ja, det kan vara det också. Eller så kan det vara för att jag har haft den här missionen att om jag säger tillväxt många gånger varje gång jag träffar mer än två personer samtidigt så vänjer de sig vid att det är en miljöpartist som kan ta ordet tillväxt i sin mun och så blir det väldigt mycket lättare att ha diskussionen. Har jag en PR-konsult i bakgrunden här eller? Nej, jag är ju före detta marknadsförare, det är jag i och för sig. Men tillväxtmiljö, det handlar om att vi har haft en diskussion som, kring bostadsmarknaden som har fokuserat oerhört mycket på boendekostnader, vilket är en väldigt, väldigt väsentlig del naturligtvis i den diskussionen. Men vi måste också prata om hur vi får människor att kunna efterfråga sitt boende. Mm. Det vill säga vi kan inte prata boenden och att bygga bostäder om vi inte samtidigt pratar om arbete och sysselsättning. Så att tillväxtmiljö är ett tyckte ju det var lite kul att välja på dem. Vända på dem. Men det handlar ju faktiskt om att när jag tittar på Malmö då, på mitt kommande uppdrag här under hösten så handlar det om att vi får en stad som är attraktiv att etablera företag i så att vi faktiskt skapar fler jobb. Därför att får vi fler människor i arbete och mer sysselsättning, då har vi också en efterfrågan på bostäder som gör det möjligt att bygga både med låga boendekostnader men också i andra änden av skalan. Att vi får en bredd så vi får en blandning i. För att annars fastnar vi i det här med att vi ska bygga för den svaga ekonomiskt svagaste delen av marknaden bara. Och då kommer det att bli oerhört snävt och det blir en väldigt konstruerad diskussion och så hamnar vi i någon slags miljonprogramstänk igen. Och det ska vi inte göra. Vi ska ha en stad som håller ihop och en stad som vi kan som gynnar både tillväxt av företag men också att fler kommer i sysselsättning. Och vi hade ett exempel på ett Malmöföretag, Trianon tror jag det var, som just renoverar ett miljonprogramsområde men håller ner hyresnivåerna, renoverar, men kräver att leverantörerna ska anställa folk i området så att man skapar sysselsättning och den här goda spiralen. Inte bara det, utan det som, någonting som jag faktiskt hade glömt, just det var bra att du sa det, för att det är oerhört intressant med Trianon är att de har byggt en förskola som de hyr ut till Malmö stad där de kräver att de boende får anställning kring lokalvården, vilket ju är intressant för du får ju plötsligt då ett företag i näringslivet som ställer krav på kommunen i form av en social upphandling i någon mån, om man hårdrar det lite. Men det är en ganska intressant vändning tycker jag på hela... Och arbetslösheten har minskat där också, hörde jag. Absolut. Sen kan man säga med det... Vad vi också, en liten sån där parentes som jag ändå måste nämna när det gäller det att bygga för tillväxtmiljö är Malmö Live. Malmö Live har ju gärna fått en sån där stämpel som att det där var ett jättestort och jättedyrt prestigeprojekt och de pengarna hade vi väl kunnat använda till att bygga miljonprogram då istället. Men där ska man ju komma ihåg att det är ett sånt projekt drar med sig, för att parallellt i en annan rapportering så ser vi ju då hur hotellnätterna sticker iväg. Den typen av projekt är en stad som Malmö är väldigt beroende av för att vi ska få en kombination av att faktiskt få med oss de företag som levererar till en sån anläggning. Mm. För där skapas en typ av jobb som Malmö har väldigt, väldigt stor glädje av. Så att är ni förvånade att hon har fått ett nytt politikuppdrag här så är bra hon hugger ordet och tar för sig. Så nu ska jag tvinga ner det till livsmiljö här. Mm. Då är det fortfarande miljö här. Absolut, jag är faktiskt miljöpartist. Ja, precis. livsmiljö är ju nästa del i detta då när vi ska bygga de här, vi ska bygga bostäder, vi ska bygga för företag, vi ska bygga en attraktiv stad. Den behöver vara tät och grön för att skapa den attraktiviteten. Vi behöver ha en stad där samhällsservicen är nära, där det är enkelt att transportera sig, där det är enkelt att ta sig till och från jobbet, där barnen får plats, där cyklister och gångtrafikanter får plats, men där det också är lätt att arbetspendla. Så därav livsmiljön är väldigt, väldigt viktig. Vi behöver hela tiden ha det som fokus att för att det ska vara attraktivt att bo någonstans så måste livsmiljön vara god. Men tycker du, har det varit en allmän snack så här? Får du gehör i Almedalen tycker du? Ja, men i år så skulle jag säga, förra året så tyckte jag faktiskt att vi pratade nästan mer om livsmiljö. Okay. Alltså om gröna städer och om täta städer. I år så har ju fokus hamnat väldigt, väldigt mycket på just byggandet av bostäderna. Mm. Och det är väldigt väsentligt, men vi ska inte glömma det faktum att bostäderna är liksom inte isolerade små öar. De ska också ligga i en miljö som fungerar, där kommunikationerna fungerar och där människor kan röra sig på ett sätt. Rörlighet är ett bra ord som kanske kommer nästa år då. Ja. Kanske vi kan snacka lite med ID-kontroller och lite annat. Så får vi till liksom hela systemet med rörlighet både inuti staden och mellan städer. Mm. Och så får vi säkert höra lite mer om Malmö tror jag nästa år där också. Det kan väl vara så att det kommer att pratas lite grann om Malmö nästa år. Ja. Men sagt var,
tillväxt uppenbarligen nyckelfrågan, så att man inte bara pratar om miljö och att det ska, man ska ta bort saker, man ska också få något mer att hända. Vi ska se miljö- och klimatfrågor som en, det var kanske viktigaste driver för tillväxt framåt. Bra. Mm? Då har vi fått en bra sammanfattning här. Tack. Tack så mycket, Marta. Tack. Då ska vi se, då har vi nästa skylt som ska fram här. Och då ska vi se vad detta blir från gäst. Det blir lite adrenalin, lite förort och lite Brexit. Adrenalin, det måste vara en deckarförfattare. Eller vad säger vi? Absolut. Olle Lönnäus, min gamla kollega på Sydsvenskan. Får man säga politisk report kan man väl säga allmänt. Det kan man göra. Ja, inrikesreporter och sånt är formellt. Men du skriver också deckare. Du kom femte deckaren med Johnny Lilja och Eva Ström. Men det var inte alla fem, inte om dem. Men de senaste är om dem, med dem som är huvudpersonerna. Marias tårar heter den senaste. Finns i en bokhandel nära er. Ni ser, det är inte bara politiker som säljer. Det gör även journalisterna för tiden. Men nu frågan, du har mördat folk i Tomelilla. Du har mördat folk i Malmö. Går vi säkra Almedalen och Visby nu? Eller vad händer för kommande böcker? Jag har inga planer på att skriva och förlägga någon bok till Gotland. Det är alldeles för många som har gjort det redan. Okay. Alltså, har ni tänkt på det? Det är jättemånga deckare i Sverige som utspelar sig i sådana här puttinuttiga orter som Visby eller Fiskebäckskil och sådär. Ja, vår fotograf, Sydsvenskans fotograf, Kalle Melander, han bor på Gotland. Alltså som vår frilansfotograf, och jag frågade honom när skedde egentligen sista mordet på Gotland senaste. Det var 25 år sedan, så det finns liksom ingen riktig verklighetsanknytning där, så jag får hålla mig till lite mer ruffa miljöer. De tre första utspelade sig i Tomelilla, Pösterlen och mina två senaste i Malmö då. Inget rosévin utan det är ruffa miljöer alltså. Ja, precis, lite mer verklighet. Men adrenalin, alltså något adrenalin man sa, även som reporter egentligen. Ni sliter ganska hårt när ni jobbar. Ja, det var därför jag skrev det ordet. Du frågade mig nu precis tre år. Och det är vad man upplever. Så man jobbar ju jäkligt hårt faktiskt som politisk reporter här. Och det där har ju speedats upp tempot mycket mer. Första gången jag åkte hit till Almedalen så skrev man artiklar om talen som var kanske. Och sen så var de i papperstidningen dagen efter. Mm. Nu måste man hela tiden leverera till webben. Man måste förhålla sig till många fler andra medier. För som journalist kan man inte arbeta i tomrum, utan man förhåller sig till andra medier samtidigt som man försöker hitta egna nyheter och infallsvinklar. Så tempot har gått upp enormt mycket och adrenalinet rusar. Den här frågan är, vilket år i ordningen är du här? Så var du nästan osäker på det, men... Ja, jag vet faktiskt inte. Med tanke på hur länge jag har hållit på med journalistik så är det inte så... för att Almedalen hade en liten svacka någon gång första delen av 2000-talet. Göran Persson till exempel åkte aldrig hit och det var många politiker som sket i det lite. Mm. Så det är väl egentligen först de 7-8 senaste åren som det har varit riktigt fart på det. Så. Mm. Och sen kom vi in på förort. Det stämmer inte in på Visby i alla fall. Nej, det gör det inte. Nej. Även om jag faktiskt var i en förort i förrgår och intervjuade Mattias Karlsson. Han bor i en förort utanför Visby. Men okay. Det var en liten förort. Ja. Nej, jag valde förort för att De två här orden, de syftar på trender i politiken här, va? Och en tydlig trend är ju här att alla politiker vill göra någonting åt segregationen i förorten, säger de. Och det är Stockholmspolitiker, så de säger ju förorten. Fast de syftar ju också på Härgården och Kroksbäck och sådana områden i Malmö. De vet inte att det inte är förorter utan delar av staden. Så det är bara det ordvalet det handlar om. Men... Och ska säga för publiken att Rosengård inte centrum, vad är det, 2 kilometer? Man cyklar på ganska snabbt. Ja, det är ju en del av Malmö, ja, det är ingen förort. Nej. Malmö har väldigt, egentligen inte så stora förorter. Ja, det skulle väl vara Vällinge och Lomma då. Precis. De har andra problem. Ja. Nej, men så det har ju varit en tydlig trend med att man vill komma åt segregationen. Jag kom precis hit från när jag suttit och intervjuat Anna Kinberg Batra. Inför hennes dag imorgon, och även hon kommer att tala om, hennes nyhet kommer att vara insatser mot segregationen i förorten. Och det där att jag satt och intervjuade henne nu, det är också någonting som lägger det här att tempot har gått upp. För så intervjuade man politikerna de hade sin dag, så att säga. Va? Men nu har allting vridits ett varv, så
alltså att publicera en intervju med Anna Kinberg Batra i papperstidningen dagen efter Moderaternas dag. Det är ju stendött, så därför måste jag göra det nu. Och vi kommer förmodligen att lägga ut den på webben någon gång ikväll. Och sen så finns den i pappret imorgon innan hon håller sitt tal. Men det är väl lite ödet i journalistik överhuvudtaget. Alla förhandsjobb, att man till slut skriver inte om när det händer. För det har man skrivit om som förhandsartikeln. Ja, det finns ju en slags risk i det här uppspidade tempot. Ja. Att eftertanken och analysen kan gå förlorad. Eller men, tänk hon avgår om hon vet det. Ja. Jag tror inte det händer. Nej, jag tror inte jag heller. Men Brexit, det känns som en... Ja, men det har hängt lite över många partiledare tal om man märker. Mm. Jon Björklund var ju först ut och debatten om Brexit har ju visat en tydlig spricka i alliansen här. Mm. För av partiledarna så är det ju bara Jimmie Åkesson som jublar öppet åt Brexit. Han tycker det är det bästa som kunde hända. Jonas Sjöstedt som ju också vill att Sverige ska lämna EU egentligen. Jag pratade med honom också tidigare på förmiddagen idag. Han har ju hamnat i en konstig sits för att han tycker egentligen det är bra med Brexit. Men han kan ju inte jubla som Jimmie Åkesson. För han är ju livrädd för att hamna i samma bur som en massa nationalister och högerpopulister runt om i Europa. Så han måste liksom balansera i sina uttalanden. Men i alliansen så har ju Brexit visat att det finns en tydlig spricka. För Jan Björklunds svar på detta är att han vill ha mer av EU. EU måste få mer makt och vi måste ge EU mer befogenheter. Medan Annie Lööf då säger att nej, tvärtom. Vi måste göra EU mindre och spetsigare. Och EU ska bara ägna sig åt det som är gränsöverskridande. Alltså handel och klimat och flyktingfrågor och sånt. Och så ska man skala bort det andra. Men båda verkar ändå eniga om att man skulle ställa mer krav på att man ska följa den kultur som råder i Sverige. För det var alltid en liten inledning på deras tal. Mm. Om lite om att allt från våld och jämställdhet... Ja, om du tänker på den här första frågan med segregationen så är det ju där. Där. Vad det gäller den frågan så har ju alla nu efter höstens flyktingvåg dragit slutsatsen att man ska skärpa flyktingpolitiken. Och man kommer med olika typer av förslag om att man ska göra insatser för att integrera människor i förorten. Men där är det ju så väldigt tydligt hur SD är ett parti, inte ett parti som alla andra. De har ju väldigt tydligt visat sin särart genom att deras förslag, alltså Jimmie Åkessons utspel igår, det lät ju som att han hade planer på att liksom invadera herrgården eller någonting sånt där. De andra partierna, det är också intressant med ordvalet, vad man kallar de här förorterna. Stefan Löfven, Anna Kinberg Batra, hon använder ordet utanförskapsområden. Och det myntades ju av Reinfeldt en gång i tiden. Stefan Löfven, han kallar dem utsatta områden. Men Jimmie Åkesson kallar dem förlorade områden. Det är liksom en illusion av att herrgården och biskopsgården i Göteborg, alltså att det, en gång i tiden har det varit svenskt territorium. Men sen har det gått förlorat till en fiende. Och då kan man fundera på vem det är. Men nu ska de så att säga återtas. Och de ska återtas med en slags kulturkrig. De ska återtas dels med polisiär makt. Jimmie Åkesson vill att man ska ge polisen möjlighet att införa undantagstillstånd och utgångsförbud. Också. Men han vill också göra en slags återförsvenskningskampanj i de här områdena. Och det där uttrycker de ju väldigt lustigt. Eller lustigt, det är inte så lustigt. Men det får i mina ögon en lustig ton när Mattias Karlsson i den intervjun jag gjorde med honom häromdagen när jag ber honom exemplifiera hur man ska stärka kulturarvet i förorten i de förlorade områdena så talar han om att ja, men vi kanske skulle vi borde satsa på massivt stöd till föreningar som vill sprida det svenska kulturarvet, till exempel teaterföreningar som spelar pjäser om svensk historia eller folkdanslag och sånt där. Och så frågar jag honom, du vill alltså lösa segregationen genom att skicka folkdanslag till herrgården? Ja, det är en bra idé, säger han då. Och det där sista med den här kulturella återerövringståget, det sätter fingret på SDs särart jämfört med alla de andra partierna. Mm. För SD är ju det enda partiet
som inte accepterar mångfald, kulturell mångfald. De vill inte integrera folk. De vill ju till och med riva upp permanenta uppehållstillstånd. Men de som blir kvar, de invandrare som blir kvar, vill de inte integrera utan assimilera. Mm. Det vill säga man vill i alla, de ska, man godtar inte bara att de att de accepterar, att de ställer upp på värderingar som demokrati och jämställdhet och alla människors lika värde, utan de måste också bli svenska in i minsta folkdanslagsdetalj. Sådär, va? Men jag kan inte dansa folkdans, då är inte jag svensk. Nej, och det är lite absurt också för de flesta, som jag uppfattar det, så är väl folkdans nu mer, mycket mer en sån här crossover-verksamhet med root music och sådär. Men så. I deras värld är det knätoffs. Och de hade sin dag igår, och nu så är det Miljöpartiet som har haft en väldigt tuff vår. Ja. Vad tror du händer där? De kommer att få det, Märta gick kanske, men hon och hennes partikamrater kommer att få det väldigt tufft om två år när den tillfälliga, då infaller en kontrollstation för den tillfälliga asyllagen. Mm. Och det här kommer att infälla, den är ju sagt att den ska vara tillfällig, och det här kommer att inträffa mitt under brinnande valrörelse. Och då kommer läget förmodligen att vara så här i Sverige att arbetslösheten har inte sjunkit utan har snarare ökat, eftersom alla de flyktingar som kom i höstas, de kommer ut på arbetsmarknaden. Och dessutom kommer EU inte att ha hittat någon slags trollspö som gör att de kan fördela. Alltså den spår de med gränskontrollen blir kvar för att man har fortsatt. Ja, men och i den valrörelsen så måste Stefan Löfven fråga sig, kan jag gå till val nu på löftet om en generös, att återgå till en generös asylpolitik som Märta Stenevi och Miljöpartiet vill. Det är ett läge när, som det är nu, så är det 70-80% av svenska folket som tycker de hårdare lagarna är bättre. Va? Och det tror jag så du säger, med knappt andra, kommer att ske. Vi ska gå ner och lyssna på partiledartalet och höra vad som tänks. Ja, de säger ju att det är ett senare problem, och det är det ju. Men de kommer att få väldiga problem då, och när Socialdemokraterna bestämmer sig för att vi får nog fan, vi kan inte gå tillbaka till en generös asylpolitik. Vad gör Miljöpartiet då? Du sen, när du kommer tillbaka till Malmö, haft semester och börjat jobba igen, vad tror du din bild kommer vara? Vad är minnen som sitter kvar från Malmö? Nej, jag ska ha semester. Jag ska inte börja jobba igen. Nej, men just nu, så småningom. Ja. Du har inte hur lång semester som helst. Nej. Men när du börjar jobba igen, vad tror du kommer sitta kvar från det som har hänt politiskt i Almedalen? Vad är det som kommer vara kvar och bild som du tar tag i och skriver om? Det var en svår fråga. Alltså på ett sätt är ju utifrån förutsättningarna har ju utspelen hittills varit ganska förväntade. Va? Det har handlat om Brexit, det har handlat om att åtgärder mot segregationen i förorten och lite, så. Lite tråkigt för en reporter då? Vi skapar våra egna konflikter. Okej. Nej, men vi försöker ju också jobba så på Sydsvenskan och säkert på andra redaktioner också, att Vi bevakar liksom inte bara det löpande flödet, utan vi försöker också plocka fram egna trendnyheter. Och en sån var ju vår artikel häromdagen om just det jag talar om. Att inom socialdemokratin finns en lång rad kommunalråd, och någon kanske sitter här till och med, och de som vi intervjuar som tvivlar på att det någonsin går att gå tillbaka till en generös flyktingpolitik. Och där, den typen av artiklar, jag jobbar här tillsammans med Erik Magnusson och Elin Fjällman, och då använder vi några dagar och pratar runt med massor med människor, och så bekräftar vi den här hypotesen. Liksom. Men som du sa också innan vi samlades här, att journalistiken, det ska vara fakta, det ska vara sanning, och sen så när du fantiserar, då kan du skriva deckare. Så du kan liksom, när du ska ha frustrationen, så kan du skriva av det med lite nya mordfall och... Så är det. Jag är ibland ute och pratar om mina böcker på biblioteken, och då brukar jag, för det är en del som undrar liksom, för att man ska förhålla sig till det, att jag skriver artiklar i Sydsvenskan och sen så kommer det en deckare. Liksom. Jag brukar börja med att göra ett statement och säga så att det jag skriver i Sydsvenskan, det är sant, det jag skriver i mina romaner, då har jag hittat på. Så bör man inte tveka om detta. Sen ska det finnas en trovärdighet i romanen med ett annat kapitel. Sannolikt men inte sant, om andra ord. Ja, mer trovärdigt. Okay. Är det någon ny roman på gång? Jag har ju precis kommit med den här Marias tåra. Jag håller på med lite utkast och sådär, men det kommer ju ta ett tag. Så det blir äkta semester nu? Nu blir det äkta semester. Jag ska åka till England på måndag. Och studera.
Brexit? Ja. Nej, det ska jag inte. Ska jag äta fish and chips? Okej, det låter gott. Tack så mycket för att du ställde upp här. Tack ska du ha. Då ska vara nästa gäst här. Och då vänder jag bara på skylten här. För det fick vi lära oss att miljötänk och återanvändning är också viktigt här. Så att vi kör på två sidor. Samverkan, långsiktighet och energikick. Alltså det måste vara en projektledare för Öresundshus det här. Sofie Lundell, kom upp. Tack så mycket. Du jobbar på Aspekta som har uppdraget att samordna projektledare. Stämmer bra. Och ni hör ju att jag också, så här kan man också låta efter en vecka i Almedalen. Och lite ont i fötterna också, eller? Lite ont i fötterna. Ja. Är det någon mer här som har lite slitna fötter kanske? Några stycken, ja. Men det är också intressant för det är mycket jobb bakom och jag tycker det är lite kul att du kom upp för du ska också få berätta för mig lite vad som händer lite bakom kulissen och vi kan börja med, vad garvar man åt mest i Öresundshuset? Ja, alltså bakom kulisserna händer det ju väldigt mycket under, ja, under en sån här vecka. Det, när man är här inne i den här seminarielokalen som gäst och besökare så sker det ganska mycket runt omkring som bara löser saker. En liten händelse här igår var att en gäst ville ha 10 extra frukostfrallor till ett möte i källarlokalen. Inga problem, vi löser det. Vi kontaktar Wallers som är vår leverantör för mat. Och de löser 10 frallor. Men på vägen så snubblar en kille och slår upp knät, får åka och röntga sig och sy. Det är också sånt som händer bakom kulisserna. Så det är farligt med frukostbullar? Det är lite drama, det är farligt med frukostbullar. Men annars, du är en av få som har gått här hela veckan och lyssnat. Du kanske inte har exakt allt som sägs, men du känner stämningar. När har man som mest roligt i Öresundshuset? Alltså det är ju fantastiskt roligt när den här salen är fylld med människor. Och som ett exempel på Science Slam som var i tisdags, som anordnades av Malmö högskola och Lunds universitet. Där var vi fylld lokal och rektorerna från Lunds universitet och Malmö högskola får 300 personer att göra vulkanen enligt islamsk modell. Så att de själva stod så här på scenen lite också och höll på. Ja, absolut. Så att, absolut. Och då var det högtryck i lokalen. Ja. Sånt är väldigt roligt. Det var häftigt. Mm. Men några andra tillfällen som känt av extra mycket folk? Sverigeförhandlingen är ju också. Ja. De hade ju faktiskt sitt seminarium här i Öresundshus för andra året i rad. Det är också fullt hus. Sen har vi ju mingel, Öresundsmingel, varje kväll. Och det som också är roligt att höra är att besökare, antingen de som har jobbat med Öresundshuset för några år sedan eller bara är skåning, kommer hit och säger att vi känner oss hemma här. Det är så trevligt att komma till Öresundshuset. Då är det också roligt. Men det är intressant om man ser det med tre topp du nämnde. Det är liksom forskarhumor med Science Slam. Mm. Det är mingel och så är det Sverige förhandling med infrastruktur. Det, liksom, det bryter lite här med... Så vi, idag har vi pysslat i lokalen här. Ja, vad innebär det? Det stod man kunde göra pärlband. Det var Lunds universitet, eller Lunds kommun som anordnade. Kunde stå och göra lite pärlband och hade musik på och så vidare. Så det hände mycket i Öresundshuset. Det är varierat. Men nu ska vi gå till dina ord här. Samverkan, gör du med? Vad tänker du på då? Ja, det här är ju ett projekt som arrangeras av fyra huvudpartner som är fyra offentliga organisationer. Och då krävs det väldigt mycket samverkan. Samverkan är också egentligen kanske ett litet uttjatat ord, men det är också ett av modorden i Almedalen. Det gäller att samverka över gränser för att nå dit man vill. Vårt syfte att vara här, vad har vi för mål? Då gäller det att vi samverkar och tänker långsiktigt. Men sen läste jag tidningen att det var lite så också att ni fick in fler företag som är betalda verksamheten som också samverkade med egna arrangemang. Precis. I år har vi också 5 näringslivspartner som är med i huset och också bidrar och håller seminarium i huset. Mm. Och också bidrar till att lyfta Öresundsregionen och Öresundsregionala frågor. Vilket är syftet. Det är syftet också varför vi är här. Mm. Så det är väldigt spännande. Det är roligt att det växer. Sen frågade jag vad du menar med långsiktighet och du sa att tro inte att allt kan hända på den här veckan. Mm. Vad tänker du då lite?
Nej, men jag tror att det är viktigt att förstå att Almedalsveckan är, för oss är det en vecka. Mm. För några av våra underleverantörer som Utsikt, som sköter all logistik, som Waller som vi samarbetar med vad gäller mat och dryck, så är det 2 veckor. De kommer hit en tisdag eller onsdag veckan innan och åker en dag efter eller 2 dagar efter. Och dessutom så är det också så att man måste se. Man kan inte komma till Almedalen och förvänta sig att det är här vi gör under den här veckan vi gör genomslag. Utan det handlar om att man måste se Almedalen som en av flera aktiviteter under hela året som alla organisationer arbetar med. Så det är ett led i både huvudpartners och övriga partners påverkansarbete. Mm. Och i det långsiktiga strategiska arbetet som sker de andra 51 veckorna på året. Och sen energikick, är det det som behövs nu så här mot slutet eller? Ja, men det är lite så för att få igång fötterna lite och för att klara av halsen så är det lite energikick. Jag såg någon här kollega som just hade en bild på Facebook. Det var badkaret, stängd dörr, varmt bad, lugn var liksom Facebook-kommentaren. Det var liksom den goda kvällen igår till exempel. Ja, men det stämmer. Men man ska komma ihåg att Almedalen det är en otroligt intensiv vecka. Vi har runt i fötterna, vi är hesa, vi som har jobbat en hel vecka, vi är här. Men man ska också komma ihåg att det är otroligt roligt. Man träffar så mycket människor och man får genomslag för vissa saker som man sen kan påbörja jobba med i sitt vidare arbete. Det handlar ju också om att vi har 4 organisationer som det skapas nya konstellationer när man samverkar på det sättet som man gör i Öresundshuset. Och det handlar ju också om, det kopplas ju lite tillbaka till den här samverkan, men jag tror att energikicken också handlar om att vi faktiskt har 4 gemensamma sakfrågor som vi i januari träffades för i en gemensam workshop för att diskutera vad är det för gemensamma sakfrågor vi vill driva. Vad kan både Region Skåne, Malmö stad, Helsingborgs stad och Lunds kommun, vad är det vi vill driva ihop? Vad är det Skåne ska göra tillsammans? Och sen rent personligt, när ni stänger ner här nu och du åker hem, hur känns det då? Är det så här eller? Det känns väldigt tomt. Man gör det inte 8-5 veckor i Almedalen. Eller 8-5 dagar. Utan det är ju, man är dedikerad. Vi är ungefär 10 personer som är alltså fasta i Öresundshuset under veckan. Sen är också alla partners, de huvudpartners. Vi är ju totalt säkert 100 personer här som också rullar på ett bemanningsschema. Det är oss ni ser i baren där borta när ni vill ha kaffe. Det är vi som skurar toan där ute. Det är vi som dammsuger och plockar undan stolar. Det är inte någon annan som gör det. Utan så frågan är, sköter ni nu här i publiken? Plockar upp efter er ordentligt eller? Absolut. Men du, vi pratade också om lite statistik. Och då sa jag, när jag pratade med dig och med Thomas, att plötsligt så Nils är lite nöjd ut när jag ställer frågan, så att det uppstår gått bra. Ja, men det har gått väldigt bra. Vad innebär det? Det innebär att vi, bland annat, vi räknar ju antal besök i Öresundshuset. Det har vi statistik på varje år. Och där har vi ju även om jag själv upplever att det kanske har varit lite mindre besökare i generellt sett i Almedalen. Kan vara någon annan som har en annan uppfattning, men jag tycker det har varit lite tomt på gatorna vissa tider. Mm. Vi har ändå haft fullt ös i Öresundshuset. Cool. Och haft flera rekord på dagar och besökarantal som vi har slått. Sen är det inte bara det. Det handlar ju också om att vi faktiskt redan nu får löften från personer uppe på scen. Det kan vara en statssekreterare som lovar att ta något vidare. Det kan vara andra saker som sånt är jättekul. Det är viktigt. Jag har blivit inbjuden till danska ambassaden i Stockholm till exempel. Ja, men precis. Ja, du ser. Det händer i Almedalen. Ja, precis. Men stort tack. Ni tack har så fortfarande mycket. Lite jobb kvar här vet jag. Som vi ska vara tacksamma för. Och så tänkte jag faktiskt bjuda upp på scenen den sista gästen här. Så vi ska titta på ord. Men vi ska först ta ner dina ord här tror jag. Och så ska vi tack se. Så mycket. Och då ska vi se om allt stämmer här. Ja, det gör det. Och då handlar det så här om att om ni vänder blicken åt det hållet där så har det varit ett Google-hus, Google-seminarium.
Och där står en Google-författare, ska man väl säga egentligen, Andreas, eller hur? Ja, eller du har många strängar på lyran. Andreas Ekström, kulturjournalist på Sydsvenskan. Mm. Mångsysslad, diversarbetare skulle man säga om det. Ja, egentligen. Det tror jag är allra bäst. Författare, allt från hemlig pappa till Google-böcker till föredrag. Du jobbar ganska mycket med föredrag idag, tror jag. Ja, det är det som jag gör nästan mest nu. Utbildning och föreläsningar. Men jag är kvar på Sydsvenskan och tänker inte sluta med det. Eller? Men du är lite tjänstledare då? Eller? Ja, ja, ja. Det är spännande, va? Mm, det är kul. Och du har haft en lite annorlunda vy på Almedalsveckan. Du har ja, alltså jag har inte jobbat så mycket. Nej. Det är ju en central del av min upplevelse. Min fru jobbar väldigt mycket här, hon är moderator och har varit iväg väldigt mycket. Men vi är här hela familjen, så att vi har kunnat ägna oss en hel del åt glassätande och krocketspel och sådär. Men när vi har haft tid över så har vi gått och lyssnat på olika grejer såklart. Mm. Och då ser man ju saker och ting lite utifrån och lite vid sidan av på ett annat sätt än när man själv är mitt inne och jobbar så mycket. Mm. Det stod på hans blogg till exempel att du hade näringsdroppet till den fru Lisa klart liksom, när hon kom. Eller? Vid behov, ja. Eller i alla fall någorlunda varm mat när det var precis. Paus mellan uppdragen. Mm. Men sagt, ditt perspektiv här, hur har det varit? Vad är det? Du har lite ja, reklam? Men jag har lite, alltså, först har jag slagits av just då som ambulerande glassätare. Och sådär, så ja. Har jag slagits av att jag tycker att och det är, om vi ska inleda med så att säga, en lite kritisk blick på Almedalsveckan, så tycker jag att det har blivit ett marknadstorg i lite större utsträckning än tidigare år. Och då menar jag saker och ting som man inte ens med bästa vilja i världen kan få till en samhällelig eller politisk vinkling på. Folk är här för att lansera produkter. För exempel. Och nej, det är väl dumt att vara taskig mot någon sådär. Men jag tycker att jag har sett saker där man har försökt med skohorn och bända in det i en politisk kontext som ska motivera platsen. Det jag inte tycker att man har gjort det riktigt. Så det kan väl vara en uppmaning till Almedalsveckan arrangörerna. Men städa 20% lite grann av vad ni ser där. Släpp inte in alla bara för att de kan betala för ett tält. Alltså det, den känslan. Men det är min lilla invändning. För annars är jag en väldigt stor fan av Almedalsveckan. Mm. Jag tycker det är kul att vara här. Och jag ser mycket bra saker. När du säger fan, vad är det som du tycker är det bästa med Almedalsveckan? Att vi är överdrivet intresserade av politik under en vecka per år. Om vi kan vara överdrivet intresserade av Melodifestivalen 6 veckor per år, så kan det inte vara ett problem att vi är överdrivet intresserade av politik en vecka om året. Utan det höjer en sorts allmänt medvetande, en allmän diskussion om våra stora samhällsfrågor. Det tycker jag är fantastiskt. Den här lite kritiska ton man hör ibland, ja, men man bara festar och dricker och ser även Almedalen. Ja, men det är så otroligt osant. Det är klart att det går att göra det. Men det är ju inte det som är de flesta människors huvudsakliga syssla här. Så att det är socialt jättetrevligt, men det är väldigt hårt jobb för väldigt många som är här, vilket vi har hört av dem som stod här på scenen före mig också. Mm. Sen de här två sista punkterna, de handlar egentligen båda två mer om just konkret politik. Och det första kom ju efter att ha lyssnat på revidering. Det kom ju efter att ha lyssnat på höga partiföreträdare, om vi nu ska koncentrera oss lite grann på det politiska. Ja, du har ett bra perspektiv medborgare. I och med att du inte har börjat skriva om det, så kanske du kan tänka. Då kan man lyssna som medborgare lite mer kanske. Och då längtar jag ju efter två saker egentligen, och det är de här två sakerna då. Och det första jag längtar efter är revidering, en lite större förmåga hos våra politiker att formulera sig i termer av uppdateringar, revision. Vi hade ganska rätt, men inte tillräckligt rätt. Vi får nog titta på det här på ett annat sätt. Alltså det offentliga samtalet skriker efter en mildare resonerande ton där vi återinstallerar expertis. Du vill plocka ut dem ur hörnan också, man då, så man kan man kan förändras och utvecklas. Och ja, jag skulle egentligen vilja, vi har ett sätt nu i med Brexit, och vi ser det i det amerikanska presidentvalet, och vi ser det i många andra. Alltså vi är på väg, och man kallar det senaste förra presidentvalet i USA, kallar man the first fact-free election. Mm. Det är en otroligt obehaglig utveckling, och jag skulle vilja höja det reflexiva, forskarnas ord, utvärderingen, där det inte kostar så mycket massmedialt, dramaturgiskt eller rena röster att säga det här föreslog vi, det var inte helt lyckat, vi ska fundera om vi kan backa på det eller samarbeta med någon annan och se hur vi kan komma framåt. Det är en typ av samhällsklimat som vi inte ser så mycket längre. Om du tittar historiskt, så hade vi ju en svensk politik som gick ut på att man ställde frågan, ska vi ha någon snabbjärnväg i Sverige? Och så frågade man några experter på Lunds tekniska högskola, så räknade de på det i 25 år, så kom de ut och berättade vilket som var facit. Och sen så gjorde man en infrastrukturell långsiktig överenskommelse över 5 partier. Och sen så visste man på något sätt vad man hade att förhålla sig till under längre tid. Så ansvar, kompromiss, långbänk. Alltså den typen av omoderna politiska ord. Men det var också en långsammare tid överhuvudtaget. Mm.
Vi måste försöka slå vakt om det, tror jag. Ja. Och det är den revideringen jag vill se. Och för att klara det då, så är min sista punkt, så måste de politiska partierna bli skickligare på att rekrytera de allra bästa till att arbeta med politik. Det kan vara att jag är på väg att bli gammal, men när jag lyssnade på Ingvar Carlssons sommarprat här för ungefär en vecka sedan, så kände jag att men vi har ingen av den kalibern. Nej. Vi har ingen person som jag skulle vilja gå så långt som att kalla en fullödig samtida intellektuell som arbetar som partiledare. Men varför har vi hamnat fel, tycker du? Nej, men där har vi hamnat fel därför att vi har kollektivt utsatt några av de här publika yrkena för ringaktning i en omfattning som de inte riktigt förtjänar. Och det gör att människor som är så skarpa och som kan känna en vilja att göra sin public service, om man vill uttrycka det på det sättet, de väljer bättre liv för sig själva. De väljer liv där de slipper att bli näthatade eller föraktade eller bortröstade eller ordmärkta eller vad det kan vara för någonting. Driver ett företag framgångsrikt istället eller gör någonting annat, snarare än att ställa sig i frontlinjen och säga: jag anser att vi ska bygga samhället på det här sättet av det här. Och det är partierna inte tillräckligt duktiga på. Men vi som befinner oss i samhället runt måste också anta en mänskligare attityd. Du jobbar på en tidning som kan vara ganska tuff mot politikerna också. Verkligen. Och detta är en sån sak som vi måste begrunda. Jag kan också säga, just jobba på tidning, vi ser ju samma trend mot journalistiken. Mm. Där liksom angreppen mot journalistiken har aldrig varit så intensiva som de är nu och så välkoordinerade. Därför att det finns politiska krafter som på olika sätt vill underminera dem för att underminera stabiliteten i landet. För att det tjänar deras politiska syften. Så att, jag har skrivit en text om det där för ett par år sedan. Alltså nedvärderingen som pågår kollektivt av politik, av politiker, av journalistik men också av lärarkåren. Mm. Det betalar vi väldigt hårt för just nu. Det har vi ägnat oss åt under 10-20 år. Det kostar väldigt mycket. Så vi måste klara att rekrytera människor som är beredda att göra den här typen av svåra saker på ett annat sätt. Är det inte där det hamnar också? Jo, visst. Då måste de två sakerna hänger ihop här då, som en längtan efter ett nytt och förbättrat politiskt samtal. Det finns naturligtvis undantag. Det finns personer som kommunicerar på bästa tänkbara sätt. Men jag skulle vilja se en starkare rekrytering av människor som inte avskräcks helt enkelt av det utomordentligt fina i att söka ett representerande uppdrag i politiken. Men svårt måste vara att hitta att förbättra liksom klimatet runt personen också. Ja, enormt svårt. Enormt svårt. Ett väldigt aggressivt tonläge just nu. Så det är ett stort arbete. Vad kan du som journalist bidra med? Jo, men där tycker jag då att då kommer man tillbaka till det som jag var inne på tidigare. Att fortsätta att väldigt, väldigt tydligt betona expertis. Nu såg vi i Brexit och det engelska mediet spelar ingen roll vad experterna sa. Folk bryr sig inte om det i alla fall. Mm. Ja, men de påstår att person A har hävdat detta. Det stämmer inte. Vi har en fact-check här. Vi har kollat detta. Här är citat här i klippet. Det spelar ingen roll, för man väljer sin egen sanning. Den alltså så här, expertföraktet som finns i samhället nu är farligt och dåligt, och det bör journalistiken försöka motverka. Men fakta kan man uppfatta som teknokratiskt, att man tappar känslor. Ja, men då kommer du in på det pedagogiska igen. Ja. Det är en journalistisk grunduppgift att kunna förklara grejer på ett vettigt sätt bara. Någon annat minne du har från den här veckan? Alltså, det finns ju två stycken fantastiska stora glassverksamheter där nere vid hamnen. Mm. De har ju slåtts ihop nu. Men om man går in på den högra, där det är alltid mindre kö, så har de i sin egen gelatoproduktion en körsbärssmak. Ni ser, politik och glasstest. Väldigt centralt. Jätteviktigt. Väldigt centralt. Mm. Några andra minnen från veckan? Men då så kan man väl kanske nämna, vad ska man säga då, som kan vara någonting av det mest slående. Jag kan väl säga att jag tycker att jag är lite, om jag ska nämna någonting positivt då, att jag är glad över att inte säkerhetsparanoia har slagit sönder Almedalsveckan. Mm. Jag har fortfarande sett våra tyngsta, minus statsministern, gå på gatorna, äta lunch på restaurangerna och vara tillgängliga för folk. Otroligt speciellt, otroligt värdefullt. Och jag var lite rädd över att det inte skulle vara så längre nu när jag har varit en sån, jag menar, mordet på Joe Cox, och vi har egna erfarenheter av politiskt våld i Sverige och sådär. Så jag har varit lite orolig för att Almedalsveckan ska slutas. Jag tycker att jag har sett några sådana tendenser, och det kan vara en spaning från veckan om man vill end on a high note. Men vi kan också bara titta tvärs över här, dina kompisar på Google. Ja. Vad gav de? För det är ju, där har vi också någon sorts stor kommunikationssfär runt hela jordklotet som också styr mycket. Så är det. Jag skrev en reportagebok om Google för några år sedan och pratade mycket om Google och ibland med Google. Och det har jag varit här och lyssnat några gånger. Man ska ha klart för sig att Google är det enskilda företag i USA som lägger mest pengar på lobbning av alla enskilda företag i USA. Detta redovisas ju enligt lag offentligt där. De lägger mest av alla på det. Och det gör de därför att
det är naturligt att man för diskussioner om vilken makt som följer med en sån extrem marknadsposition. Med en världsmarknadsandel på internetsök på 89%. Och Google blir också ett sånt där typexempel på ett företag som ju naturligtvis helt lagligt men oerhört lyckosamt skatteplanerar. De betalade 5,9 miljoner kronor i skatt i Sverige förra året på en omsättning på 4,5 miljard. Oj. Ja, man får säga det till vårdskola och omsorg att de får inte bränna allt på en gång. Alltså, och Facebook är samma sak. Va? Detta är ju företag som gör detta på ett fullständigt lagligt sätt. Och många andra företag gör det också. Men det blir så extremt tydligt och så extremt stötande när det handlar om sådana vitt skilda belopp. Men hur försvarar de sig då? Om du frågar? Att de följer gällande lagar och regler. Och därför är jag inte kritisk mot Google eller Facebook för att de gör så. Men jag är kritisk mot våra politiker som inte har lyckats skapa en global skattelagstiftning. Man kan ju ändå vara lite omoralisk och ändå vara laglig. Jo, det kan man naturligtvis vara. Men jag tror att man är väl liksom införstådd med att vårt moraliska uppdrag som börsnoterat företag, det säger Google i alla fall, det är ju att skapa vinst till aktieägarna. Mm. Det är väldigt svårt att kombinera på något annat sätt. Sen gör man olika typer av filantropiska projekt och sådär för att säga, kompromissa på olika vis. Men det är en helt annan diskussion. Men man kan ju se att historiskt så har ju de stora kapitalisterna arbetat i 40 år med att aggressivt spara upp en förmögenhet som man sen försöker hinna med att ge bort innan man dör. Alltså Bill Gates-modellen. Google har ju valt en annan modell där man hela tiden avsätter 1% av vinst, omsättning och personal till biståndsprojekt. Okay. Ganska okänt i Sverige. Mm. Men när man kontinuerligt bygger in det i affären för att skapa goodwill men också för att göra någonting bra för världen. Det är också ett rimligt motiv och en ärligt uppsåt. Även om jag inte... Jag kanske tycker så att vill man göra någonting bra för världen då kan man börja med att betala anställning med skatt. Och sen kan man gå vidare med gåvor sen då, så att säga. Så det är både en liten otäck men ändå sympatisk granne som... Ja, absolut. Och alla som försöker få mig att hävda då som lite extra intresserad av Google att det skulle vara lätt att påstå att de är det ena eller det andra. Mm. De är helt ute och cyklar. Det är en alldeles för komplex verksamhet för det. Mm. Det är ett fantastiskt redskap som vi alla kan använda. En företagshistoria som är helt oslagbar. Men också en maktkoncentration som vi aldrig har sett dess lik innan. Så det är både och. Mm. Mm. Det är jättespännande. Så att där ska du nog lyssna mer på Andreas tror jag i framtiden för att du har följt väldigt mycket. Ja, det ska vi inte göra nu dock. Nej, det kräver nog lite mer tid. Det kräver lite mer tid. Men du håller ganska mycket föredrag om det. Jo, absolut. Mm. Så att det. Stort tack Andreas. Tack så mycket. Tack. Det börjar bli dags att avrunda för mig här för Öresundshuset. Jag vill bara kolla, är det någon annan som... Vad har varit ditt bästa mingel till exempel? Jag har en mikrofon vi kan kasta fram här, en handmikrofon. Jag tänkte vi har ju fler iakttagare. Ni har alla varit ute i Almedalen på olika sätt. Ja. Så att, då ska jag säga. Ja, Daniel, perfekt. Ja. Det var ju en otrolig tur att jag fick lite tid att tänka. Ja, precis. Jag har inte också minglat så förfärligt mycket, för jag har precis som din kollega här, Sofie, jobbat. Mm. Men igår var jag faktiskt mitt över gatan här jämte Donners och var på ett väldigt trevligt mingel där vi pratade om det här initiativet Just Arrived till exempel. Mm. Och den insats som de gör för nykommande för att få ut dem i arbete. Så det tyckte jag var väldigt, väldigt trevligt. Så att du har kunnat kombinera arbete med lite lyssna också? Ett mingel. Några fler seminarier du har varit på eller? Ja, väldigt lite. Ja. Då ska jag tänka att skicka mikrofonen vidare. Ska jag ta dig till exempel? Eller dig? Ja, du har... Nej, nu får du stanna här. Okay. Ja. Vad har varit din bästa grej under Almedalsveckan? Ja, jag var också på ett mingel hos tankesmedjan Fores. Ja. Som var väldigt intressant. Som handlar om hållbarhetsfrågor. Ja. Som också då kommer flytta till Malmö ganska snart. Så det var intressant att höra med det. Hur de tänker kring utvecklingen i Sydsverige. Ja. Ja. Spännande. Yes. Jag ska låna mikrofonen så tänkte jag slänga runt den till några till här så vi kan höra lite vad som har hänt. Daniel. Du jobbar på Region Skåne. Ja. Du bytte titel så jag vågar inte säga vad jag ska titulera dig med. Jag kommer nog få titulaturen utvecklingschef i september. Ja, jättespännande. Du håller också i planeringen här på Öresundshuset. Vad har varit det bästa med din vecka här? Jag ska vara helt ärlig och säga så här. För cirka 6 månader sedan så var det lite i valet och kvalet om det överhuvudtaget skulle bli något Öresundshus. Mm. Eftersom Öresundskommittén som har projektlett det här huset under ett antal år gick ju i graven och uppkom en annan organisation. Mm. Men
Vi var några kloka som slog våra skallar ihop och Malmö stad, Region Skåne och Lund kom ombord, Helsingborg kom ombord. Så säkrar vi att nej, det här är för bra för att inte köra vidare. Och sen så det här som det talades om tidigare, som Sofie pratade om, att det var väldigt många fler partners som kom in i huset än tidigare. Så jag vill egentligen bara säga att vi har kunnat genomföra en så riktigt vass vecka, och jag hör ju också skvaller om att besökstalen är nästan i all time high. Totalt sett, vilket är ju en fullständig succé, så att jag tycker det är ett väldigt, väldigt bra. Så att generellt glad och tycker det är väldigt roligt att huset fortlever. Det är ju sjunde året i rad vi kör det inom detta koncept. Och då ska vi innan Carina Broma sticker. Du får fråga dig också. Vi kan inte bara ha de som har jobbat med huset. Hör din vecka vattar innan du springer ut. Jag kan smita. Ja, nej, det kan man inte göra. Vad ska du fråga då? Ja, men, vad har varit din Almedalsvecka? Vad har du gjort här? Vad har varit det bästa med Almedalen för dig? Ja, jag har ju ägnat större delen av veckan att som en mötesplats. Alltså ja. Möta människor. Ja. En del har jag planerat sedan innan veckan, alltså bokat möten. Mm. Och andra är ju att leta efter de platser, de andra mötesplatser där man kan träffa de personer som man tror sig kunna ha intresse av. Så det har jag ägnat mig åt mest. Varit på en del i seminarier också. Ja. Och lite projekt har jag förstått också som du håller på med. Absolut, absolut. Och fina mingel. Jag gillar ju. Igår var jag på ett mingel som där jag fick höra talas om projekt. Jag kände till det i sig sen tidigare, men höj rösten, det kan jag ju, som är ett ungt projekt, och det där kan jag tycka att det där, alltså just av 3800 projekt eller seminarier så kan jag inte riktigt säga hur många som är för yngre, men det var roligt att se en politikerskola för unga som är intresserade av viktiga samhällsfrågor men kanske inte primärt partipolitik. Okej. Ja, så det var bra. Det var väldigt intressant. Är du nöjd med veckan? Jag är jättenöjd. Jag tycker det har varit fantastiskt. Jag kom hem tidigt imorgon. Mm. Som vanligt, full av ny energi och nya tankar. Då kan du få gå ut. Nu ska jag få lämna micken till Mattias här borta. Ja, som ska få chansen att avsluta. Oh, så flott. Ja, jag läste på sociala medier precis att du börjar göra handbok och krishantering och sånt. Men det verkar inte behövas här i Öresundshuset just nu. Nej, men jag kan tycka så här. Jag tycker att det har varit ett jättebra år också. Mycket är sagt som det heter. Men det jag tycker är roligast är ju att liksom den här enigheten som många har vittnat om, statssekreterare och HG Westberg till exempel. Mm. Den skånska enigheten som gör alla de frågor vi driver mycket, mycket starkare. Mm. Och det har kommit fram tycker jag. Och jag tycker det är det bästa för mig. Mm. Och ibland känner ni uppe i Helsingborg lite bortglömda när man pratar Öresund och sånt. Har ni fått komma fram så ni känner att det... Jag jobbar ju för Helsingborgs stad och jag brinner alltid för Helsingborgs stad. Så jag tycker ju inte vi har kommit fram nog mycket då. Nej. Jag tycker vi har kommit fram väldigt mycket tycker jag. Ja. Så jag känner mig mycket nöjd egentligen. Men helt nöjd blir jag ju givetvis aldrig. Men jag tycker som sagt att om vi driver frågor tillsammans så är det mycket, mycket starkare. Och då har vi gjort på ett mycket bra sätt. Bra. Det kan väl vara en bra avrundning av timmen här och sammanfattning av veckan och just att jobba tillsammans. Stort tack för att ni varit här. Stort tack för er som har talat. Och ha en bra hemresa allihopa också. Tack.